Ini kan jadi slow kan. Papa mami jalan ke sana kosong ni. Iya. Kau dah pernah pelajari di sekolah. Mika Ella beli sama kalau pernah pelajari. Och då kan vi meddela att damvandringen är slut. De kan gå till inroparen och anmäla sig. Och jag kan berätta att vi har ungefär 10 starta.